Let's go. Det finns svarta där, det finns stortalna, men ta och riva mig. Fy så fail! Åh fy så fail! Åh härlighet! Hva i alle? Hvor det av, hva? Åja, ok. Okej. Jag vet inte om du såg det då. Man är död och så färde kroppen flygande uppover. De bara flyger upp på dymon. What the fuck? Zero down. Thanks. Bak, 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 bak. Åh, fan så lång range han hade då. Holy shit. Hvor er den toppen da? Hva i helvete? Han jävla skjort kuken. Tog han. Oj. Okej. Oj, svart. Enemy UAV above.
hostiles have taken control of your mesh line. I speak online. Commencing system intrusion. Your systems have been infected by an enemy hacker. Jag fick några bazooka kills. Nice.